Men kom, lägg den här pinnen, lägg den här pinnen under. Lägg den här pinnen där så att det inte kommer. Där, men då kommer det någon. Men vi måste. Ja men alltså, också. Alltså bara så jättelite. Alltså, du är sån TV-katakom. Ja men du, vad heter det, jag filmar nu. Vänta, vi får se om att det går, vänta. Du, vänta, inte, nej, överdrivet. Det funkar, kom. Kom. Vi låser inte dörren bara. Nej men kom. Åh fan vad kallt. Men kom. Men vänta. Men bara lägga ändå. Du. Det är sajt, hej Vivi. And Olle. Vänta. Nej, jag tog bil. Ja men ta på sig. Alltså, jag kan inte. Ja, jag vet. Tjena, det är sant i TV. Ja, jag och Olle. Och Baby Toast. Baby Toast. I katakombs. Ja. Din jävla. Du sätter mig på. Jag har ingen. Ja, jag vill sätta på min kamera. Tjena, det är sent i TV. Då vi ska spela en riktig TV. Du bullar, ska man. Ja, och vi är i kulverten. Nej, vi är i katakombs. Okej, jag skämtar, vi är i katakombs. Ja. Det finns massa monster. Oh shit! Nej!